Hej, jag heter Eva Agerberg. Jag är professor i fysioterapi vid Lunds universitet och jag ska prata om nyttan av att röra på sig och vikten av vikten när man har artros. Fysisk aktivitet och träning är bra för vår allmänna hälsa. Träning förebygger och behandlar många olika sjukdomar som diabetes, hjärt-kärlsjukdom, depression, vissa cancersjukdomar och skador och sjukdomar i muskler, leder och skelett som artros. Kroppen är till för att röras på och träning är helt enkelt bra medicin, någonting man är överens om i världen. Världshälsoorganisationen WHO har nyligen uppdaterat rekommendationerna för fysisk aktivitet som nu också innefattar stillasittande. Och de här finns på svenska. Generellt gäller att all rörelse räknas, att vi rör oss i vardagen. Att man tar rörelsepauser. Bättre att vara lite fysiskt aktiv än att inte vara aktiv alls. Börja med små mängder fysisk aktivitet och öka successivt. För vuxna 18-64 år gäller regelbunden fysisk aktivitet, minskat stillasittande, pulshöjande fysisk aktivitet minst 150-300 minuter per vecka, muskelstärkande fysisk aktivitet minst 2 dagar i veckan. Och för vuxna 65 år och äldre gäller samma rekommendationer och med balansträning som tillägg. Har man skador och sjukdomar så ska man vara så aktiv som tillståndet tillåter. Och nu kommer vi in på vad som gäller vid artros. Enligt Socialstyrelsens riktlinjer ska alla personer med artros erbjudas information och träning samt viktminskning vid behov som första behandlingsalternativ. Grundbehandlingen gäller i alla skeden av sjukdomen. Så nu tittar vi närmare på grundbehandlingen. Har man artros har man ofta flera frågor. Som kan man bota artros? Jag har ont i leden, ska jag vila? Eller jag sliter jag på leden om jag rör på mig och tränar? Så utbildningen syftar till att öka kunskap om artros, om olika behandlingsalternativ och operation. Och studier visar att utbildning ger en tryggare patient och bättre följsamhet till behandling. Artrosskola är ett alternativ. Den leds av fysioterapeuter, innefattar utbildning och individanpassad träning. Och artrosskola hittar man via sin vårdcentral eller 1177. Men det här med fysisk aktivitet, träning och rekommendationer, vad är egentligen vad? Jo, fysisk aktivitet är all kroppsrörelse som ökar energiförbrukningen utöver viloförbrukningen. Som att cykla till jobbet eller gå till affären. Träning är målinriktad fysisk aktivitet som syftar till att förbättra eller upprätthålla fysisk funktion eller hälsa. Som att ta en rask promenad som höjer pulsen eller att träna för att öka muskelstyrka. Träningsterapi syftar till att förbättra eller återställa motoriska färdigheter och eller minska smärta. Och det här kan man behöva under perioder när man har artros och då får man hjälp av fysioterapeut. Det kan till exempel vara övningar som syftar till att kunna gå utan att halta eller med mindre haltning. Vad säger rekommendationerna när man har artros då? Jo, när det gäller fysisk aktivitet så handlar det om att röra på sig mer och sitta mindre. All rörelse räknas, totalt minst 30 minuter per dag. Målinriktad träning är konditionsträning och muskelstärkande träning 2-3 gånger per vecka. Och träningsterapi, där tränar man muskelgrupper över artrosleden och omkringliggande leder 2-3 gånger per vecka. Vi tittar lite närmare på de olika träningstyperna. Fysisk aktivitet är det vi gör i vardagen, som att gå, cykla, gå i trappa och jobba i trädgården. Tidigare var rekommendationerna att vara aktiv minst 10 minuter i sträck, men det gäller inte längre utan all rörelse räknas så det kan vara kortare stunder i taget, vilket kan vara bra att veta när man har artros.
Målinriktad träning kan vara konditionsträning som promenader, cykling, jogging, gympa som upplevs som minst måttligt ansträngande. Det kan vara styrketräning och det kan vara mind-body-träning som yoga eller qigong. Träningsterapi syftar till att optimera rörelser och minska smärta. Här tar man hjälp av fysioterapeut så att övningarna anpassas efter vad varje person behöver. Man behöver träna musklerna kring artrosleden och omkringliggande leder. Och här är några exempel. Rekommendationerna är 2 till 3 gånger per vecka, för det är så man har testat i studier. Men som alternativ så kan man göra få övningar flera gånger per vecka istället. Så sammanfattningsvis handlar det om att vara fysiskt aktiv varje dag, att utöva målinriktad träning och eller träningsterapi några gånger per vecka. Muskelstärkande träning och träningsterapi kan ersätta varandra eller kombineras. Och ett allmänt råd är hellre lite och ofta än mycket och sällan. Det är viktigt att träningen anpassas efter varje individ. Till exempel behöver träningen anpassas efter vilka symptom man har just nu, tidigare och önskad aktivitetsnivå och ålder. Träningen behöver stegras successivt för att vara motiverande och ge effekt. Och man har också sett i studier att träning som är handledd av fysioterapeuter ger bättre effekt. Får det göra ont när man tränar? Det är det många som undrar. Och svaret är ja, i viss utsträckning. Tänk dig en skala från 0 till 10, där 0 är ingen smärta och 10 är värsta tänkbara smärta. När du tränar och upplever smärta upp till 2 på skalan så är det säkert och upp till 5 är det acceptabelt. Men upplevs smärtan som över 5 så får man anpassa träningen. Efter träning får det göra mer ont. Det viktiga är att 24 timmar efter träning så ska smärtan vara som den brukar. Hjälper träning då? Så här ser resultat ut efter artrosskola med utbildning och träning. Siffrorna är data från ett stort register i Sverige och resultaten är uppdelade som man kan se här på knä för sig och höft för sig. Efter 3 månaders träning och utbildning så minskade smärtan och intag av smärtlindrande mediciner. Hälsorelaterad livskvalitet och fysisk aktivitet ökade och önskemål om operation minskade. Så artrosskola med utbildning och träning är effektivt på kort sikt. Övervikt vet vi ökar risken för artros, så viktnedgång är en del av grundbehandlingen när det behövs. Hur ska man tänka och vad vet vi? Regelbunden fysisk aktivitet och bonusmotion är viktigt. Rör dig så mycket du kan i vardagen. Hälsosamma matvanor är viktiga och här ska man följa de allmänna kostråd som finns på Livsmedelsverkets hemsida. Och så vet man att viktnedgång i kombination med träning ger bäst effekt. Det minskar både smärta och förbättrar funktion. Så sammanfattningsvis, när det gäller grundbehandling vid artros, så vet vi att utbildning ger en tryggare patient och bättre följsamhet till behandling. Träning minskar smärta och förbättrar funktion. All rörelse räknas, totalt minst 30 minuter per dag. Målinriktad träning och eller träningsterapi 2 till 3 dagar per vecka. Och viktnedgång tillsammans med träning minskar smärta och förbättrar funktion. Tack så mycket!